Hej och välkomna till en ny bandyhörna här från soliga Teneriffa. Fågelkvitter och soluppgång och så. Först ägnar vi en tanke åt Elias och jag hoppas verkligen, verkligen att det går bra för honom. Idag är det en ny match. Då spelar ni för honom såklart. För skulden och för avancemang till Allsvenskan. En poäng sist, helt okej. Okay. Den där sista straffen... Aj. Helvete alltså. Men idag, Gurra vet du, de har inte gjort en bra match sen vi mötte dem sist. De har ju rasat samman. Så där, det här ska inte vara någon svårighet, eller hur? Så spela nu för Elias och för Djurgården. 2 poäng, vi går upp.